1261. Förenkla uttrycket 5a plus 6 minus a minus 15. Så är 5a minus a är 4a. Är 6 minus 15 negativ 9. Är det klart? B. Ser ni att B, den här vänsterled, är exakt samma som högerled, som uttrycket där uppe. Så kan vi använda 4a minus 9. Det är det förenklade variant av den. Är lika med a. Vi ska flytta den som är minst, så minus a. Vi vill göra den till 0. Minus a. Och sen har vi plus 9 där. Jag vill flytta 9 där. Så vi ska göra det till 0 också. Så den här är 0. Den där är 0. Så har vi 3a. Är lika med 9. Jag hoppas att ni ser skillnaden mellan min a och 9. Så 3 dividerat med 3. Där jag vill ha bara a där. Där vill jag 1. Så har jag 1a. Är lika med 3. Så a måste vara 3. Vi kan titta. 4. 4 gånger 12 minus 9 är lika med 3. Och det är rätt 3. Det är rätt.